Tack, tack så mycket. Jag vill bara flika in här lite snabbt kring musik. Jag är väldigt förtjust i sån här singer and songwriters. Och jag såg en musikspecial på SVT, här i SVT faktiskt, med en av mina absoluta favoritsinger-songwriters, nämligen Lena Furunard. Jo, det är sant. Hon berättade så fint om hur hon ser på sitt kreativa skapande som singer-songwriter. Hon sa så här att jag vill att min musik ska kännas som en kvarglömd resväska utan necessär. På en perrong i Hallsberg en gråkall novembermorgon i mars. Musiket kom väldigt sent till mig i livet. Jag ville ju skulpteret först. Jobba med konst, så jag gjorde skulpturer, jobbade mycket i lera. Mest play då. Men det blev även en hel del trolldeg, ja. Det blev det. Och det var när jag skulle skulptera att jag skulle få inspirationet till att skulptera som jag hade lånat ett kulturhus vid Rånans strand. Det är en sjö 2 mil söder om Snorträsk. Dit jag åkte det för att finna ro och skapa lust. Och när jag kom in i den där stugan där, så såg jag som det hängde på väggen en ukulele. Och jag kände liksom som en dragningskraft till den där ukulelen då. Lite som en mor känner till sitt nyfödda barn. Så jag gick fram till väggen och tog ner ukulelet och gav det dig. Jag ammade ukulelen så. Och 2 månader senare hade jag en gitarr. Och då skrev jag min första låt. Och den gick så här. My hair with a simple touch, and in that moment I was feeling much as I was falling, falling, falling for you. Jag ser mig själv lite som ett väsen. Jag ser mig själv lite som ett väsen, som ett rå, som ett skogsrå. Men å andra sidan så tycker jag om att gå på gymmet och bygga upp muskelmassa och så. Så man kan ju säga att jag är någon slags råbiff. Många människor har frågat mig varför jag inte skriver mera låtar på mitt modersmål. Och då säger jag nej, jag skriver inte låtar på mitt modersmål för att det ligger för nära. Det ligger för nära mig själv, det blir nästan porr. Så, ja, men det blir det. Och så att på min senaste platta så vill jag ändå närma mig mitt modersmål för att se om jag kunde. Så jag sjunger på finska. Nu är det så att jag kan ingen finska. Jag fick inte lära mig det i skolan. Jävla flumskola. Men det löste sig rätt geschwint för att i mitt skafferi hittade jag som ett sån här paket med chokladryckspulver. Och där på det paketet stod det skrivet på finsk, så jag tonsatte det. Och nu ska ni få höra från min allra senaste skiva, Eisapete. Kommer här nu, oh boy. Desilitran kymmentai, kuuman maitua.
Så textraden som lyder Jao e paino kasan kuju tuxen aikana netto paino onko itin kin aina yksi kilo betyder innehållet kan falla ihop något under transport, men nettovikten är ändå alltid ett kilo. Tack så mycket. Bröder och systrar, höj om nu glasen. Åh, drick Bacchusens skål. Släck om för honom er törst i en hast. Åh, höj blick upp mot trädets trast som blandar sitt kaffe med kron. I djupet av glaset där råder det stilt ger männenska stund om bli min. Om så din törst och ej räcker till, ta dig då en till. Hacka och spade och gräv dig en grop eller grav eller sovsäck rent av. För du ska få dig ett lustig rus i dal om och hej om och fej om. Ta för dig av livet så mycket du kan. Ta dig sen dit och en dit och två dit och tre. Så fan om du inte då är nöjdare. Den lysande framtiden kommer i vår. Skål, tjosan, hejsan, guttår, helan går. Men halvan stannar kvar och ler mot mångubben i Jämtlands kvarter som strax ska få sig en dram. Se mäsken som han där tar fram. Ta för dig av livet så mycket du kan. Ta dig sen dit och en dit och två dit och tre. Så är du fan om du inte då ännu nöjdare. Åh, trädet och trassen, de växer i kapp. Växer i kapp, växer i kapp. Trädet och trassen, de växer i kapp. Det är för att de inte har fått sig en snaps. Ge dem en slatt. Dionysos, kom hit med din tratt. Vi ska lunka hemåt så småningom. Röda stugor ska vi tåga förbi. Och där ligger Movits, du gamle pirat. Se Movits, vad har hänt? Du har fått för många procent. Sjung om procentens lyckliga dag. Och den sista slurken som i flaskan är kvar, den ger jag till Ulla, min Ulla i Ullared. Henne ska jag rulla i sågspån och ved. Där är en kvinna som super så att det förslår. Skåltjosan hejsan, guttår, helan går. Faderallalej, faderallalej. Hopp ut igel och bägaren ska tömmas. Bananer ska skalas. Bränn i min fisk när vi kommer fram. Då ska vi dricka oss fulla som apor och dansa och tjoa och kima med varann. Vi kissar i bäcken och där sitter näcken och spelar fiol, fiolin. Fiolin, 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 fiolin. Supar ska hällas precis som de hälsen anno 67. Men om de ska bitas eller sväljas eller tagits intravenös, packa! Det vet vi för nu. Hör du, du står i vägen för glada parad. Flytta på dig. Move it, move it. Vi ska gräva gravar och släcka vår törst. Vi vinner och vi kommer först. Som zoom, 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 zoom. Humlor är ganska viktigt. Och vila vid denna källa och chilla vid denna villa. Men vem åka bryssel är trätväxt klart. Så vid kart i graven så djup och fin. Och Bacchus han är där om redan från start. Och vattnar med bröder vin. Blick. Men när klockom i slagom och flaskom i tom kommer från Folkhälsoverket vår dom. Er lever i slut, ni dör nog redan i vår. Skål, tjosan, hejsan, guttår, levern går. Skål. Oj.